Tänkte vi skulle prata lite grann om plugins till WordPress nu. Pluggar är någonting som är alldeles utomordentligt fantastiskt bra. Pluggar är det du använder dig av för att ge funktionalitet till en WordPress-driven sida. Det är med plugins som du löser funktionaliteten och sen så har du teman som ger dig utseende. Antalet plugins som det finns till WordPress är fantastiskt. Jag tittade efter här för några dagar sedan och då fanns det omkring 22 000 plugins till WordPress. Och då kan man tänka sig att utav de här WordPress-pluginsen så finns det kanske ett plugin som ger dig en hel e-handelssajt och ett annat plugin som gör att du kan infoga YouTube-videos och så vidare. Om du vill till exempel infoga en Twitter-visare på din sida så finns det säkerligen 100 stycken olika plugins som löser just den uppgiften och det är upp till dig att välja den som passar bäst just till din sida. På det stora hela kan man säga så att vad du än vill ha för någonting så är det mycket troligt att det finns någon som har skrivit ett plugin som löser precis det där du vill ha. Naturligtvis så är livet bara si och så många år långt så man kan inte testa alla plugins som finns. Men vi kan väl i alla fall gå igenom en liten lista över några ganska bra plugins. Så, om vi tar plugins som har med innehållet på sidan att göra. Så till exempel så kan vi då ha någonting som heter en WP Greetbox. Och WP Greetbox ger dig en möjlighet att låta sociala tjänster och sånt här kunna uppleva din sida på ett lite mer anpassat sätt. En annan plugg, Popularity Contest, är ett plugin som ser till att ge dig statistik över vilka sidor och sånt där som folk oftast besöker. Om man har en professionell sida så är den där statistiken helt ovärderlig eftersom du vet vad du ska lägga krut på sidan. Även om du kanske inte har en professionell kommersiell sida så kan ju sånt där vara mycket viktig kunskap också och veta vart folk tar vägen när de kommer till din sida. Titt som tätt behöver man göra olika former utav kundundersökningar och varför inte använda en plugin som heter PollDaddy för det där. Det finns mängder i plugins som du kan använda dig av för att lösa just såna här statistiska centralbyrån-undersökningar på och naturligtvis är det där ingenting du behöver koda själv. Det finns många färdiga för det. En plugg som heter WP Post Ratings kommer att visa upp vilka poster som är mest lästa och mest kommenterade och så vidare. Om vi går till mediasidan så finns det en hel del olika pluggar du kan använda för media också. Till exempel om du ska ha ett bildgalleri, varför inte dundra in ett plugin som heter Next Gen Gallery? Ett jättesnyggt bildgalleri där du kan smidigt och enkelt lägga upp fotona från firmafesten eller vad det nu kan vara för någonting. Annars så kan jag rekommendera Fancybox om du ska lägga en bild på en sida. Så Fancybox är den där effekten som gör att du kan klicka på en bild och som en snygg animerad effekt så zoomas bilden upp, kanske i full skärm. Och sen när du trycker på den igen så zoomas bilden ner och lägger sig på rätt plats på sidan. Fancybox heter den effekten som gör det där. Fancybox är egentligen bara en vidareutveckling av ett annat plugin som heter Lightbox. Men Fancybox är väl en av de absoluta standardpluggarna på alla WordPress-sidor skulle jag nästan säga. Vad det gäller inlänkning av YouTube-videos finns det en mängd olika plugins som löser det där. Vilket man väljer beror snarare på vad det är för funktionalitet i pluggen du söker. Hur vill du visa upp klipp från tuben till exempel? Jag brukar köra med en som heter WP YouTube Player och med den playern så kan du då görsmidigt infoga länken till ett klipp på YouTube och den här pluginen ser då till att visa upp den som det var tänkt. Vidare då, för den administrativa delen av sidan, så varför inte dundra in WP DB Backup som är ett
Jättesmidigt sätt att kunna köra backuper på databasen. Det pluginen gör är att du får en knapp där du enkelt kan bara trycka på knappen och få en databasdump av innehållet. I WordPress är det naturligtvis som så att själva utseendet på WordPress ligger i HTML-filer, om man säger så. POP-filer naturligtvis för att vara helt korrekt, men all information, alla poster och alla inställningar du har gjort, det lagras ju i databasen, och det där är ju någonting du antagligen vill ha backup på. Alternativet är att ta dig till en kommandoterminal och skriva MySQL dump för att göra en dump av databasen. Men vill du backa upp WordPressen, så varför inte använda en plugg för det där? Maintenance mod är en plugg som gör att man måste vara administratör för att komma åt sidan. Om du ska göra en uppdatering eller en större förändring av sidan, så kan det där vara ett sätt. Om i alla fall din sajt tillåter att den är offline i någon kvart 20 minuter eller hur lång tid det nu kan ta att byta. Maintenance mod försätter sidan i viloläge så att besökare möts av en välkommen återvänd text istället för själva sidan, förutom för administratörer då som ser den. Kanske behövs det inte längre, men om det är någon som av en outgrundlig anledning använder en webbläsare som heter Internet Explorer version 6, så finns det då en jättekul plugg som heter Shockingly Big IE6 Warning. Den kan man faktiskt installera bara för skojs skull. Skulle man ha någon besökare som kommer med IE6 så kan de få reda på det, tycker jag. Google Analytics är ju Googles sätt att statistikföra saker. Naturligtvis finns det en koppling till en WordPress-sida med pluggen vi har längst ner på sidan, Google Analytics for WordPress. Spam är ett stort problem. Det finns inget tråkigare än att hantera en WordPress-driven sida och behöva ägna varje dag åt att ta bort 400 stycken spamkommentarer. Visserligen kan detta automatiseras ganska väl, men du som användare behöver fortfarande manuellt snabbkolla inläggen så att det verkligen är spam och inte någon som har skrivit en spamliknande kommentar, så att säga. Akismet fyller ju med VP-installationen som bekant och är riktigt duktig på att ta bort spam. Om du behöver mer än det, så finns det någonting som heter Really Simple Captcha eller ReCaptcha, två olika plugins som låter dig få den här textrutan, du vet, att du ska skriva in två ord varav det ena är väldigt svårt att läsa. De där två pluginsen lägger du på din WordPress-drivna sida och på ett enkelt sätt blockerar du bort olika typer av robotar som omöjligt kan ta sig förbi till exempel ReCaptchan. Vad det gäller sociala nätverk finns det jättemycket att tillgå i WordPress. För en del år sedan kom ju den första revolutionen när webbsajter skulle börja prata med olika former av sociala medier. Nästa revolution som kom här för några år sedan var att olika sociala medier ska kunna prata med varandra. Att du till exempel via din Facebook ska kunna publicera saker som har hänt på det ena stället och på det andra stället och kanske göra kopplingar dem emellan. Pluggen Livestream till exempel kan visa vad du har haft för dig på olika typer av sociala nätverk. Twitter Tools är ett sätt för din blogg och Twitter att kunna kommunicera med varandra. Det finns andra plugins som gör att varje gång du skriver en post så skickas posten dessutom ut till Twitter och till Facebook och kanske Google Plus om det är nu någon som använder det. Det finns jättemånga olika typer av plugins för sociala nätverk. Det är väldigt svårt att direkt gå igenom dem
om du har något behov av en sån här typ av plugg, så enklast är att använda admin-gränssnittet i WordPress för att söka sig fram till en plugin som gör det du tänker. De flesta pluginerna har screenshotar och så vidare där du lätt kan se vad det är för någonting de gör. Så där, dags att sätta igång med WordPress då. WordPress är ett CMS som sagt. WordPress är ett standardsystem. Ett standardsystem är ett system som levereras som ett ofärdigt skal. Det är upp till dig att se till att det här skalet formas så att det passar in i din verksamhet. För hur man än vänder och vrider på det så är det normalt sett en verksamhet som du vill att det här standardsystemet ska agera inom. Med WordPress så är det oftast två saker du är ute efter. Det är funktionalitet och det är utseende. Funktionaliteten löser du med att installera de pluginsen som ger dig den funktionaliteten du vill ha. I annat fall så kan du behöva utveckla den funktionaliteten du söker. Utseende, ja, det är ju det som möter besökaren, och det där utseendet, ja, det löser du med hjälp av olika teman. Och om vi nu ska installera WordPress så är det då fyra saker vi behöver. Vi behöver senaste versionen av WordPress, vi behöver en MySQL-databas, FTP-program och en texteditor. Med de fyra grejerna så kan vi då komma från start till mål med WordPress. Steg nummer ett då. Att ladda ner WordPress är inte så hemskt mycket krångligare än att vi tar oss till wordpress.org/download. Där finns en stor länk upp till höger där du laddar ner senaste versionen utav WordPress. När den är klar så packar du upp den här zip-filen du får och skriver in det du behöver i wp-config sample. Du döper dessutom om den här wp-config sample till wp-config.php. Jag kommer senare att förklara exakt hur man gör det där. För att säkerställa det hela, så varför inte ta och fixa lite privata nycklar också. Det är en webbsida som du hittar på den där adressen vi har där, api.wordpress. Och via den där sidan så kan du då få slumpade nycklar till dig. Du matar in de här nycklarna i wp-config.php och laddar upp hela tjottaballongen med FTP-programmet som du kanske hade installerat eller kanske tog hem alldeles nyss. När du har gjort det så har du en WordPress-driven sida och det är bara att sätta igång och få den att funka som du hade tänkt dig. För att fixa till utseendet då på en WordPress-driven sida så är det teman vi använder oss av. Temat är mer eller mindre ett skin för bloggen eller webbsidan som du kör. Vi har ju redan konstaterat att det var länge sedan WordPress lämnade det här bloggosfären och blev ett riktigt CMS så att säga. Ett CMS där du inte behöver ha det här slaviska med inlägg och poster och såna här grejer, utan du kan bygga liksom fullskaliga sidor i det så att säga. Men att kalla ett tema för ett skin är faktiskt en liten underdrift. Ett tema kan vara hemskt mycket mer än bara ett skin för webbsidan. Temat kan nämligen innehålla hemskt mycket mer än bara ett utseende. Många professionella teman av idag innehåller mängder av inställningsmöjligheter som gör att du via admin-gränssnittet kan byta ut logotyper, kan byta ut sidbredder, kan göra temat responsivt eller inte. Du kan använda fluid eller inte. Du kan ändra nästan allting i temat via checkboxar och andra enkla medel i admin-gränssnittet. Själva temat definieras i en fil som heter style.css, och med det tema så får du med en style.css-fil och en drös med POP-filer. Om ett tema ska ha funktionalitet som inte direkt
är en plugin utan snarare funktionalitet som är tätt knutet till temat. Då lägger man den funktionaliteten i en fil som heter functions.php. I functions.php lägger man sådana saker som till exempel shortcodes och så vidare. Det är inte direkt någon plugin som tillför funktionalitet utan snarare någonting som knyts snarare hårt till just temat. Sådana saker lägger man i functions.php. Det där är kod som du skriver själv helt enkelt. Ihop med detta så kan man lämpligen installera plugins, och plugins kan vara plugins som ger någon slags background-funktionalitet. Det kan också vara i form av widgets. En widget är en liten kodsnutt som du placerar någonstans på din webbsida, till exempel en Twitter-visare. Via admin-gränssnittet kan du enkelt med hjälp av drag and drop placera din Twitter-visare precis där du vill ha den. Precis som så mycket annat så är WordPress CMS:et ett system som separerar systemfiler ifrån vanliga användarfiler. Det här är ju någonting som de flesta datorsystem eller standardsystem av idag använder sig av. I WordPress gäller det som så att det finns en katalog som heter WP Content. I den katalogen finns användarfilerna. I WP Content-katalogen kan du göra vad du vill. Inget kan gå sönder. Alla andra ställen ska du inte pilla på. Alla andra ställen innehåller nämligen systemfiler. WP Content-katalogen är den enda katalogen du behöver greja i. Om du ändrar någonting någon annanstans än i WP Content-katalogen kan det kanske funka bra för tillfället, men när nästa uppdatering av WordPress kommer, och de kommer kanske varannan mot tredje vecka, då kommer du att ställa till det för dig. Då kommer sajten i bästa fall att inte innehålla det där du ändrade. Pilla bara i WP Content-katalogen, annars händer det grejer. När man skriver teman i POP så använder man sig av POP:s motor för det hela. Du skriver aldrig vanlig POP-kod så att säga. Du använder dig hela tiden av WordPress-bibliotek för att åstadkomma det du hade tänkt dig. Ett exempel på det där är så kallade villkorsstyrda taggar. En villkorsstyrd tagg är någonting som evaluerar ett uttryck till sant eller falskt och gör eller inte gör det som du hade önskat dig. Om vi kikar på den gula rutan här så står det if is home. Is home är en liten sån här villkorsstyrd sak som kommer att säga ja om du befinner dig på hemsidan, det vill säga startsidan, och nej om du inte befinner dig på startsidan. Den här taggen kommer att kolla, befinner jag mig på startsidan, och om det evalueras till sant kommer den att skriva ut this is the homepage. Om det där inte är startsidan, om det är någon annan sida i sajten som vi besöker, kommer vi istället att skriva ut where am I. Sådana där saker använder man sig av i väldigt hög utsträckning när man skapar sina egna WordPress-teman. Om du installerar ett tema ifrån någon annanstans, om du installerar något annat tema, något tema som någon annan har gjort, kommer du antagligen inte behöva tänka på såna här grejer. I WordPress har vi det absoluta hjärtat, den absoluta kärnan i WordPress kallas för WordPress-loopen. I den blå rutan, eller i de blåa rutorna vi har framför oss här, har vi ett exempel på hur den här WordPress-loopen ser ut. Observera nu att det här är bara någonting vi behöver tänka på om vi själva ska utveckla ett plugin till WordPress. If have posts, while have post, the post. Det där gör är att den kontrollerar om det finns några poster i den här aktuella kategorin. Om det finns det,
While have post, alltså så länge det finns några fler poster att hämta så skriver vi ut den posten. Det loopen helt enkelt gör är att hämta alla poster i en kategori eller vad det nu må vara och skriva ut post för post för post ända tills inte finns några fler poster att skriva ut. Det här är någonting som faktiskt ser ut att vara väldigt, väldigt simpelt och faktum är att det är det. Med de där tre raderna kan vi låta loopen gå igenom alla poster som finns i en kategori eller liknande och skriva ut dem en efter en på skärmen. Loopen är det absoluta hjärtat av WordPress. Det där var en ganska liten loop som vi tittade på, så varför inte titta på ett fullständigt exempel? Det vi har här i den här bautifierade gröna rutan är ett fullständigt exempel på hur WordPress-loopen kan se ut. Den här är kanske lite svår att läsa för den som inte är kodvan, men som vi ser på första raden så har vi den här välbekanta if have posts, while have post, the post. Det den här gör är att hämta post för post och skriva ut på skärmen. Det som då händer är på den här rad nummer två där är att vi skapar en div-ruta där vi skriver ut POP-idet. Sedan skriver vi ut med H2 en länk till inlägget. Vi skriver ut titeln på inlägget. Sen skriver vi ut content och sen comments. Om vi backar lite grann där. Under H2 så skriver vi ut the title. The title är titeln på den aktuella posten som vi för tillfället har besökt med hjälp av våran loop här. The permalink är länken till den här posten som vi för tillfället besöker. The content är själva textdelen eller innehållsdelen av det här aktuella exemplet som vi håller på att skriva ut. Comments är alla kommentarer som har kommit på det här inlägget. Med hjälp av de där ganska korta raderna så kan vi då loopa igenom alla poster som finns, skriva ut länken, titeln, innehållsdelen och alla kommentarer till det här aktuella exemplet, till den här aktuella posten. Bli icke rädda nu, för såvida du inte ska utveckla ditt eget tema i WordPress så kommer du inte att behöva tänka på de här kodsnuttarna. Om du däremot ska utveckla ett eget tema i WordPress är det precis så här som du ska göra. Vi tittar just nu på loopen, på WordPress-loopen. Vi kommer fram till att det är det som är själva hjärtat i WordPress. En stor klass som WordPress använder sig av för just det här heter WP Query. WP Query är en klass som innehåller flera olika metoder för att hantera just förfrågningar till databasen. Vi har sett en hel del exempel på det här. Vi har tittat på exempel The Post och The Content och The Permalink och så vidare. Alla de här funktionerna är funktioner som finns definierade i den här superklassen WP Query. De flesta av de här kan man dessutom ge olika argument till. Längst ner på sidan där till exempel har vi till exempel query posts och så inom parenteserna har vi skrivit show posts är lika med 5. Det kommer att betyda det att vi kommer att visa de 5 senaste posterna ur en viss kategori eller vad det nu må vara. Vi visar upp de 5 senaste och inget annat så att säga. Om WordPress-loopen är hjärtat i WordPress så kan vi definitivt säga att WP Query är hjärtat i WordPress-loopen. Det var det jag hade tänkt att prata om i den här delen. Hoppas det har varit lärorikt och sen så fortsätter vi i nästa del. Tack så länge!